I svenska vatten så simmar det över 200 olika fiskarter. Men problemet är att jag och Edvin, vi brukar fiska mest i insjöar. Men nu äntligen ska vi bättra på vår samling med fångade arter. Så vi har begett oss till västkusten. Och i det här havet så finns det många nya och spännande arter som jag och Edvin inte utforskat ännu. Och de här arterna, de finns bara på den här platsen i hela Sverige. Man ska inte tro att man bara kan åka ut på ett sånt här stort hav och plocka de här unika och häftiga fiskarterna. Utan det krävs ju mycket erfarenhet och kunskap för att kunna fånga dem. Så därför har jag och Tobbe tagit hjälp av en riktig expert. Han heter Adam och han är 15 år. Och han har koll på de här grejerna. Han kommer visa oss vilka metoder som behövs och hur vi ska fånga de här fiskarna. Du har havets monster på! Sjöodjur typ. Alla akta på sig båten! Alla akta er! Aj! En haj. Har du fått en haj? En haj! Jag och Edvin, vi har tagit Subarun och åkt hela vägen till Gottsjös hamn som ligger på västkusten. Och jag känner något speciellt här i luften. Ja, det luktar skit. Nej, inte skit. Det luktar jättemycket västkust här. Det luktar fisk, det luktar tång och det luktar som att här kan det finnas mycket fiskarter. Och det är ju så att jag och Edvin, vi har fått cirka 40-50 olika fiskarter i svenska vatten under hela livet. Men man vill ju fånga lite nya arter och det är kul att utforska och sånt. Så vi har tillkallat experthjälp. Och bredvid oss här står Adam som är 15 år. Och jag ska nog säga att han är den ungdomen i Sverige som är bäst på att fånga nya arter. Och här då kommer jag Adam in i bilden. Och du sa att Adam, du är bara 15 år. Och jag vet att du hade en utmaning att du skulle se hur många fiskarter du kunde fånga under sommarlovet. Hur många lyckades du fånga? 68. 68 är ju mer än... Det är helt galet. 68, alltså jag visste knappt att det fanns så många fiskarter i Sverige liksom. Hur många fiskarter finns i Sverige? Ja, vad jag har hört typ 250 minst. Och hur många har du fångat? 84. Ja, vi ligger efter Tobbe. Det gör vi. Ja. Så därför tänker jag att du får hjälpa oss att fånga lite nya arter, lite gamla och sånt. Det löser vi. Men jag har med mig ett mespe här för jag tycker det är kul liksom om man är på semester och bara gå runt i hamnen och fiska. Är det några arter vi kan fånga här i hamnen? Ja, men vi kan väl fånga stensnultra vet jag. Vi kan fånga svart smörbult. Det är väl de som är lättast här. Sen finns det ju lite små fisk och sånt. Så vi får se vad vi hittar. Så då har vi en plan. Börja fiska de där arterna här i hamnen. Och sen när vi klarar det så åker vi lite längre ut på det stora havet här. Och till hjälp så har vi även Adams pappa Stefan som kommer köra båten. Fiske i hamnar, det kan vara ganska underskattat. Det finns väldigt mycket arter som står och gömmer sig under båtarna och bryggorna. Så där. Det blir mycket struktur och det gillar ju fisken. Även lite grumligare vatten än ute på havet här. Så det är spännande med multimeter nu. Här är sånt där flötestackel är det så det bara rigga upp. Det här multimetret, det satte ju jag och Edvin ihop för man skulle fiska insjöarter. Men det fungerar lika bra att fiska med det så här i skärgården eller inte i skärgården, havet är det. Men ditt bästa tips då om man åker på semester, vilket bete ska man köra med här? För insjö så är det ju mask och maggot som är bäst. Vad är det här i havet? Jag skulle säga räka. Alla fiskar gillar det typ och det är väl ett bra all-around bete skulle jag säga. Ja, nu ska vi börja fiska här efter stensnultra. Och detta stället tycker jag är bra eftersom att jag fiskat här mycket innan och fått massa stensnultra. Så det tror jag på mycket. Nu ska vi då sätta på en räka och då tänkte jag att vi ska testa med stjärtbiten. För att den sitter bäst på kroken. Yes, så då tar vi av stjärtbiten här. Här har vi stjärtbiten. Där mitt på. Så är det viktigt att kroken är synlig som att man krokar dem. Så, nu är det redo för att fiskas. Då testar vi då. Slänger hit Tobbe och ser vad vi kan få. Jag menar proffset har ju talat här. Proffset har ju talat så kan smälla nu. Nej! Hade ett riktigt bra hugg där. Alltså flötet det stack ju typ en halv meter under ytan bara. Från ingenstans. Det bara sköt. Jag bommar den. Kan vara ett var. Nu har jag en! Nej! Han tog räkan. Det kunde man ju räkna med. Ja. Alltså, kolla. Tom krok. Boo. Men Edvin, nu tycker jag att det är min tur här. Okej, 1-0. Nej, 0-1 minus 1-0. Jag var missade ju. Liten räkbit och som Adam sa är det viktigt att kroken syns för annars är det jättesvårt att kroka dem.
Får jag se om jag har bättre lycka än Edvin. Jag undrar ens hur stora fiskarna är som hugger. För de är verkligen våldsamma på västkusten. Det är bara liksom hela flödet bara... Och så ingenting där. Men det är spännande, man vet aldrig... Nej! Ja, men räkan var kvar så... Men jag tyckte de är våldsamma på västkusten och verkligen tar betet som så bara sticker dem. Hur stora är de? Den tog räkan. Är det Arons tur att testa om och se om han kan? Hej då. Ska vi se här om jag kan fånga en då. Yes. Satt den. En liten stensnultra. Ja, vi ser ju vad vi har att jobba med. Jag och Tobbe, vi kan ju inte det här med västkusten än kanske. Där har vi den. Kolla. Stensnultra sa du? Ja. Fan simma tillbaka. Plopp. Plopp, plopp. Nu är det min tur att vara duktig så här. Nu såg jag ju hur Adam gjorde det. Han liksom nitade inte mothugget utan var lite ändå försiktig med mothugget där. Även att flötet stack liksom. Kanske är det som gör det. Nu är man het känner jag. Där, nu! Den är stor. Jag har den! Den var ju fin ju! Den var inte liten. Är det stensnultra också? Ja, det är det. Ja, En lite större. stensnultra är ganska skaplig än. Rolig på metspön då. Den fightar mycket mer än så här mört eller liten abborre hemma liksom. Ja. Det var ju bra fight. Ja. Tänder har de också säger jag. Taggar. Mm. Första arten på den här västkusttrippen här då. Så får vi se om Tobbe kan fånga någon annan fisk kanske. Eller om man också får stensnultra. Oj! Han hoppade i själv. Men det var ju meningen. Jag är sugen på att fånga någon annan art än de där nu, så vi ändå har 2 stycken i hamnen. Vad ska vi göra? Jag tycker kanske vi kan försöka på smörbult. Och när vi ska fiska smörbult så ska vi sätta på en lite större räka, för de har lite större mun och är glupskara. Är det typ en sån här bit då eller ännu större? Jag skulle säga typ om du halvar den Ja. så har du en rätt perfekt bit. Här är lite djupare och sandbotten, så här trivs smörbulten mer. Bättre än stensnultran, så här tänker jag att vi ska testa. Ska vi se, lägga ner flötet här. Får vi se hur långt det tar att fånga en smörbult. Jag har den! Jag har ficken och det är smörbulten! Hur svårt är det? Följa med proffs, fånga 2 arter på 2 minuter typ. Och den här de är häftiga tycker de. De här smörbultarna är. De är liksom svarta och Slänger vi den här smörbulten också och sen så beger vi oss ut till djupare vatten där de större fiskarna lever. Nu är vi ute på första platsen och tanken är ju att vi ska fiska makrill och vi ska göra någonting som jag inte gjort tidigare och det är att flötmeta dem. Och det är ju jättespännande när man bara ser det här flötet gå upp och så bara sticker det och sen vet man att man har en god makrill på kroken. Men eftersom jag inte fiskat makrill med flötmet så tänker jag att Adam kan ju, experten, berätta hur man gör. Nu ska vi då fiska makrill som sagt, och då ska vi använda stagg, i stort sett sill. Och det ska vi fiska med då, och så har vi vi fiskar på 5 meters djup typ. Där brukar de gå. Nu sätter vi då kroken genom ögat, för det är då som fisken brukar sitta bäst på kroken. Och då lossnar den inte. Ta också kroken genom ögat och sen så ser om vi kan fånga någon makrill. I med det Adam, och det är också Edvin, i med flötet. Så, det ser ut som en liten het jigg där. Kastar vi i. Jag ser faktiskt något på ekolodet där. Det är nog fisk här. Jag vet ju sedan tidigare att makrill det är en av de fiskar som fightar mest så här på västkusten. Och jag kan tänka mig att flötet när de väl kommer och hugger och bara rakt ner och sen så får man hålla i käppen. Då sticker det. Jag har en bra känsla att det kommer sticka när som helst nu Tobbe. Alltså inte ditt, men mitt flöte i alla fall. Du kan sticka åt någonstans i den själv tycker jag. Du är så elak. Nu har du en Tobbe. Det där var hugg. Ja, men jag kan inte rycka på direkten. Nej, alltså jag sa ju inte det. Jag bara sa att du hade hugg. Ja, det hade jag. Ja. Första kontakten. Mitt flöte åkte under, men de tog nog min sån här skarpsill.
Så jag får nog ja, den är borta. Skarpsillen är borta. Det var skarpt av mig att se det. Så jag måste sätta på en ny. Nu är makrillen här. Fast det var ju inte skarpsill, det var ju stagg, Tove. Stagg heter det. Du måste komma lär i västkustspråket. Det kommer. Men nu ska jag ha makrill här. Nu har vi stått här en liten stund med flötena och det har inte hänt något mer efter Tobbes hugg där, men vi mäskar i kontinuerligt med små fiskbitar, så förmodligen så kommer de in snart till båten, alltså de borde vara i området. Det är spänning att stå och titta på flötena så här, det är riktigt kul. Jag har också fisk! Jag har också dubbelhugg! Vad är det? Ni bara drar ju nu! Stor makrill! Kaos! Kaos! Mitt i fika! Nej! Tobbe, ta en lugn! Den är stor! Shit, vilken makrill! Och Adam fick också en jättestor makrill. Titta! Stor den var. Ja, din med! Jag håller på att äta kycklingsallad, gjorde jag. Och sen så bara säger Adam att han har fisk och sen så bara har jag fisk också. De här var ju inte små. Där har vi en makrill. Mitt i fikat. Det blir hajbete till imorgon. Det här är typiskt makrillar, de håller på bara... Du. Aj, den har ju en tagg Någon här. tagg vid rumpan. Det fick jag in i fingret här. Den är lite ont. Där, Edvin. Där. Aj! Varför sa du inte något? Det gjorde ont, eller hur? Ja. Jag bommar den. Alla fick och jag bommade. Det är som vanligt. Jag får hålla så här. De är väldigt starka och fina. Men den här blir som sagt betesfisk. Så den lägger vi här. Men himla kul. På med den här staggen igen och sen så är det bara släppa i flötet. Och de är ju precis här vid båten. Grym start på västkustäventyret här. 3 arter så här snabbt. Det är galet bra alltså. Det har man proffshjälp så har man liksom. Jag har den! Och den är stor! Åh nej, inte på mig! Nej, inte in i motorn! Nej, han höll på min! Tobbe! Nej! Tobbe! Nej! Men den är stor! Den är jättestor! Men den högg på min också nu. Titta vad stor den är! Det är liten. Jag är ju jättestor, men nu är det trassel, Edvin. Ja, jag fick en Tobbe i alla fall. Den var väldigt stor den där. Verkligen. Jag tycker det här är sabotage. Jag skulle få... Ja, de drar ju nu, men jag kan inte fiska för Tobbe har blockat mig från att fiska. Yes, här har vi en makrill. Fin. Min var inte heller liten. Den här är en jättefin makrill. Den här tror jag att den kommer nog åka hem till mig och bli någon makrillpasta framöver. För det här är en av de finaste fiskar man kan fånga och äta här i Sverige, det tycker jag verkligen. Väldigt speciell i köttet. Det går ju riktigt bra för vissa här i båten. Med betoning på vissa. Jag kämpar på här men de liksom hugger bara, nafsar och tar så att det är bara ett huvud när jag vevar upp. Kroppen är borta, bara huvud, men nästa tror jag, då blir det utan huvud. Alltså då får jag upp den. Även om jag har fiskat makrill innan och jag kommer ihåg att den drog väldigt mycket, så kan jag säga att jag kommer inte ihåg att den drog så här mycket. Det är brutala fighter på sådana ändå pass små fiskar. Och det är det som gör det här hela så extra kul. Ja, det roliga med detta är ju att när man kör häckla, då har man ju massor på. Men jag tycker det är roligare att köra flötmete. För då fightar man ju individuellt och det tycker jag är allmänt roligare. Jag tror att makrillen den besegrade mig den här gången. Men det gör inte så mycket faktiskt. För liksom, vi räknar ju arterna ihop alla vi. Så det gör inget att inte jag fick någon där. Jag tar med på nästa art istället. Nej! Bara för att de höll på sådär mot mig och som att inte liksom jag får vara med, då fick jag en. Äntligen! Ni är stor med! Det var bra! Turbo! Alltså de är så starka, de ger liksom aldrig upp. Wow! Jag sliter i mig också. Ja! Jag fick en makrill till slut! Den är stor med, stor är den.
titta vilken fin makrill. Alltså jag blev så desperat så jag fick ta Adams spö, för jag började tänka på att det var mitt spö som var dåligt. Det kanske det var, för nu fick jag en, men ja, ni fattar liksom. Jag ville bara ha en, och så låtsades det som att jag inte ville ha en då för att vi var i lag, men ja. Det var ju kul att fiska makrill, men vi ska försöka fånga ett par till arter här. Och då tänker vi att vi kör havsöring. Ska vi trolla här jäms mellan. Det finns ganska många här. Tills vi kommer till en udde eller någonting sånt. Och där finns det massor med berggylta. Så man typ fiskar 2 arter i ett här den lilla tiden som vi har kvar. Trolling i havet alltså. Det är första gången jag kommer trolla i havsvatten. Det känns väldigt konstigt. Det känns som man är hemma, fast samtidigt typ i Norge, fast i Sverige också. Och så ska man få öringar. Det är skitskumt ju, men vem vet. Arterna kommer bara spruta upp. Håller jag bara ut spöet så här från båten och väntar på att öringen ska hugga. Och då är det viktigt att man har ganska lös spärr på. Men om inte hugger någon öring får en väldigt fin kväll i alla fall. Det kan jag säga. Oj, fisk! Vad i helvete, jag trodde aldrig det kunde hugga typ. Jäklar! Vad sjukt! Är det en öring? Förmodligen. Ja, jag såg det. Det var vit. Veva in den. Jävlar, det är en fin öring. Oj! Veva in den så den inte fastnar. Jag vevar in. Du, han har gått, Fram med hovet. han har gått över min nu. Vi jävlar. får dra så här. Hoppa över. Han hoppar över. Ja. Jävlar, jag trodde aldrig det skulle hugga. Nej! Hovman on the way. Fin. Den är asfin. Kom igen, Fin öring. Kom igen. Ja! Ja! Vi fick en öring. En öring! Vad snyggt. En art, alltså typ svår art liksom. Sjukt! Jag följer med proffset så kommer det bara öringar och allt möjligt. Bara hoppar in i båten. Bokstavligen. Här kommer en liten havsöring då. Jättefin. Tog stenhårt på en liten wobbler. När man fiskar på västkusten så är det ändå ganska många regler man ska hålla koll på. Och havsöring måste vara minst 45 cm för att man ska kunna ta upp och äta den. Så jag tycker vi får se hur lång den är. Om den ska släppas tillbaka eller om det blir kvällsmat. Där har vi den. Den är 45. Ja, den är 45 är den. Det är en godkänd. Blir det kvällsmat av den då kanske? Havsöringar, de är ju så fina och vackra så vi brukar ju inte plocka upp sådana fiskar. Men den här var krokad lite dumt i hakan så att nej, det får bli kvällsmat av den här. 4 arter in nu då, så nu är det dags att gå på nästa fiske här. Och det är mete, bottenmete, nära sådana här branta klippkanter. Så vad vi ska fånga här, det är förmodligen blågylta och berggylta. Men man vet inte riktigt vad som hugger, det kan komma vad som helst. Och som beta här ute bland bergsklipporna ska vi köra med räka. Och det är nog det bästa betet som Aron sa att fiska med här i havet. Och här bakom mig så ser ni bergsklippor. Men åt andra hållet ser man öppet hav. Det är typ Danmark eller USA nästan där borta. Så som ni märker här så är det lite mer vågor och vind. Och har man lite otur så kan man bli sjösjuk. Men jag och Edvin, vi är vana Norgefiskare så det ska nog gå bra. Riktigt het räkrigg här som ska åka i vattnet. Jag vet ju, det är ju klippkanterna som levererar. Där, exakt där sa jag. Hade jag det eller var det sten? Kanske han haft. Jag hade skithårt hugg alltså. Jag hade också det. Jag tror fan att inte det var sten. Jag tror fan det var hugg. Jag hade rejält hugg kan jag säga. Jag vet inte vad det kan vara, men det hugger massa. Både jag och Tobbe har fått massa hugg på nu. Det är nog, ja det är art nummer 5 det tror jag. Det var nog ingen makrill och ingen öring. Nej. Och nu! Ja. Har du den? Ja, men de släpper, vad är det här? Tappa alla, alltså, jag har fått på massa fiskar idag, jag har typ tappat alla. Är det någon som är förvånad? Skriv i kommentarerna om ni är det. Jag har, ser du? Minns du pratat om det? Ja, de har! Gylta. Är det gylta? Det där är berggylta, den stånkar ju. En blågylta är jättefin. Jäklar! Akvariefisk! Akvariefisk! Den där är fin! Den är jättefin. Alltså det där ser verkligen ut som en akvariefisk. Ja, Fast man har fångat det på västkusten. verkligen. De är så häftiga. Ja. Vi krokar loss den här och släppa tillbaka. Nej, ja. Har du den? Nej men, det var en sån där Vittling! Alltså vi fattar ju att du bara pumpar upp arter. Det är helt sjukt, vi har inte en chans då va? Nej,
Han bara drar alla fiskar typ. Vad blir det? Art nummer 6 va? Eller 4, 5. Var inte blågylta nummer 5? Jo, 6 arter. 6. Ja, kul. Han får återgå till havet. Hej då. Nice. Nej men. Där! Nu är det större. Det här är nog bergylta. Jag tror det är bergylta på gång nu. Kan vara art nummer 7 här redan. Jag tror det är bergylta. Eller blå kan det vara. Eller? Det är bergylta. Nej, det är en torsk. En torsk! En torsk Det fick är också jag! en art. Nej! Eller nej, ja! Det är Det är en kul art. att få en torsk liksom. Den är redan köttad också i ryggen. Kolla! Den har typ blivit biten av en gädda brukar vi alltid säga när vi fiskar. Men jag tror inte det har blivit det här. Men biten av en haj kanske. Ja, jag fick en torsk i alla fall. Det var ju kul. Jag tror det var en berg. Alltså den drog ju jättemycket men... Naja, skoj! Art nummer 7. Det är ju galet. Det är 7 arter på en kväll liksom. Vi kommer ju få hur många som helst. Vi tar och släpper i den här så tar vi nästa art. Nu är jag i något litet hål känner jag. Ska jag ligga kvar där helt stilla då? Kan jag få en paddtorsk kanske? Ja. Om du känner att du hugger så gör du mothugg och så vevar du upp direkt. Ja. Där! Jag tror jag fick en paddtorsk! Va? Det gör ingenting! Va? Är det bara Nej. Det gör ingenting! Jag åkte ner i ett hål kände jag. Åh, det var ju det! Det var en paddtorsk! Jag fick ju paddtorsk! Vad är oddsen? Alltså, vi har stått hela dagen och pratat om paddtorsk och att de ser ut som ett litet Vad är oddsen? ett grodyngel. Och så fick jag den här fisken. Ser ni, det ser ut som ett grodyngel. Fast fisk liksom. Ja, sjukt. Alltså jag kände att mitt bly åkte ner i ett hål så låg jag stilla där. Så fick jag paddtorsk. Den här är jag mest nöjd över idag. Kolla på den, vad häftig den är. Ja, det här var ju riktigt sjukt. Jag har fått 2 paddtorskar i hela mitt liv. Och de har jag kämpat mycket för. Och så drar han en direkt här. Det är sanslöst. Ja, Edvin han bara paddar sig hela tiden alltså. Nu fick jag en riktig padda. Han var nöjd. Men det är kul att det hugger så här. Och man vet ju aldrig vad det är för någonting som hugger på kroken när man känner att de är där och biter. Och det är det som jag älskar med västkusten. Den här paddtorsken ska få åka hem igen och jag är faktiskt riktigt nöjd med det här. Det här var, ja, mitt mål för den här dagen, det är uppnått nu med paddtorsk. Kolla vad cool det var, den simmade iväg! Den såg inte bara ut som ett grodyngel utan att den simmade som ett grodyngel också. Ja, häftigt. Alltså det enda vi har tjatat om hela kvällen är paddtorsk och livsbön. Jag tror jag har en paddtorsk till. Va? Ja. Fattar om du har det nu. Jag tror jag har en paddtorsk till. Har du en till paddtorsk? Alltså jag tror det. Det är bara som vi har upp en soptunna. En till! Är det paddtorskungar? Vad är det? Den var större också. En stor äcklig grodyngel-paddtorsk igen. Vad är det här för paddtorskfiske? Alltså vi har hamnat i paddtorskdrömmen här. Bara vakna upp här, det blir mörkt ute med så bara får jag en massa paddtorsk. Det är ju helt galet ja. Jag hade hugg också precis. Det var ju vass i truten. Den tog min räka så jag kan också ha det på en paddtorsk, Edvin. Det tror jag inte, men sjukt ändå. Förmodligen hade du något helt annat. Alltså titta vad häftig fisk. Ja, det är grodyngel. Det är grodyngel. Aj! Alltså det är en bit. De har starka köpta. 8 arter på en kväll så här. Det är inte illa. Och sen så också planerat en fullspäckad dag imorgon. Vi ska åka mycket längre ut med den här båten. Och då vet man inte alls vad ska man hugga där. Och jag kan lova dig att det kommer vara större fiskar. Så nu vill vi bara veva upp, åka hem och sen så sova och förbereda sig inför morgondagen. Igår kväll när vi kom hem till stugan så satt vi och räknade och kom fram till att jag har fått 47 stycken olika arter i svenska vatten. Och sen på morgonen här så kommer Adam med en snygg tröja. Som ni ser här står det 50-klubben Svenskt Artfiske. Och jag har 47 arter. Och för att få den här snygga t-shirten så måste man fånga 50. Och då har bara 3 stycken kvar. Som jag säger, du ska ha det som mål att jag kan beställa en tröja innan vi åker hem. Men det tycker jag. Känns rimligt. Det är rimligt. Nu åker vi ut och tar dem.
Efter en sådär kanske 40 minuters båtåkande så är vi äntligen framme till platsen. Och det är 45 meter här och det känns nästan som att vi är tillbaka i Norge. Ja, det här känns verkligen som vi är i Norge. Alltså det är mini-Norge. Och här ute känns det inte omöjligt för mig att få 3 nya arter. Så Adam, vilka arter är det ändå rimligt att jag kan fånga här? Ja, vi kan få långa bergylta, haj, gliskolja, makrill, kungsfisk. Havskatt om jag har jättetur, det hade varit coolt. Ja, det är väl några som vi kan få här ute som är coola. Vi har riggat på en riktig specialrigg här, en kungsfiskerigg kallas det då, som de har knutit här. Adam Proffset har väl utvecklat den här. Så det är 2 krokar då som man agnar med räkor som ser ut så här. Och sen en bom längst fram. Så om jag bommar fisken idag, då vet jag varför. Har jag satt på varsin halv räka på vardera krok. Och nu är väl inget annat att göra än att släppa i och se vad det är för någonting som kommer hugga. Jag vill ju med komma med i 50-klubben. Jag har fått typ så här 43 arter eller något. Så jag får kämpa lite mer än vad Tobbe får om jag ska komma med i 50-klubben. Men det känns lovande här. Adam har ju levererat hittills så att allt kan hända i den guppiga båten. Nu är jag på botten här och det blir intressant att se hur huggen är. Om det bara pillar till lite eller om man typ tappar spöet. För jag har ganska lätt spö ändå. Jag har 10-40 gram så får jag på någon lite bättre fisk då blir det fight. Jag hade hugg där. Ja, det är du hugg. Ja. Och jag har den! Åh! Tobbe har fisk! Jag har en fisk! Frågar om det här blir min 48:e art i svenska vatten. Jag har ingen aning om vad det är för någonting men den drar rätt bra. Jag tror en liten torsk eller någonting. Nu kommer den här killar. Spännande nu då. Och där kommer den och där är En kungsfisk va? Nej, bergylta. Vänta, bergylta. Jag har ju fått det innan men det är en ny art för oss. Så det är art nummer 9. Det är ändå nice. Ja, ska vi upp med den i båten då? Shit, det gungar lite här. Så se upp så du inte får ett sänk i huvudet. Sänk mig inte nu Tobbe! Oj, vad den håller på och busar. Men här är varit nummer 9 då. Den är cool fisk. Den är verkligen kamouflerad från berget här. Gå ut och käka lite räkor och lite sånt. Så det här är en hyfsad bergylta. Och de drar ju så himla mycket. Så jag känner att, ja, jag vill bara släppa ner räkorna igen och fortsätta för det här är för kul. Oj, de är verkligen hala. Och medan Tobbe fixar med sin fisk och krokar jag på något lite bättre här. Och se vad det är för något. En haj. Har du fått en haj? En haj! Ja. Yes. Haj! High five! Snyggt jobbat! Yes. Jag trodde man inte att man skulle komma liksom åka till Sverige och sen så bara komma en haj från ingenstans. Ja, bra gjort. Ja, tack. Ja, nu blev det en haj som min första fiskar. Det är alltid kul, de är roliga att drilla. Men han får simma tillbaka. Han simmar. Oh, vad cool! Den är här! Det är skit... Nej, simma in i min lina, han bett nästan av! Kolla, han simmar under ytan. Där har jag en till. Och jäklar vad den här kämpar. Kommer den här, ska vi se vad det är för någonting. Tänk om det är en ny art igen. Då blir man ju glad. Och det är en... Det är jävla brunfiltra. Oj. Va? Är det en ny art? Va? Den vill Adam ha. Hur fasen lyckas du med det? Va? Den har inte jag. Adam blev avundsjuk på mig. För det här är en jättestor brunsnultra som han har kämpat. Hur många arter hade Adam? Ja, jag har 84 arter men jag har knappast sett en sån någon gång. Ni ser ju, det är TT som är igång. Det är tur-Tobbe alltså. Kommer hit och tar massa hemliga arter, såna här ovanliga saker. Det här är tydligen en jätteovanlig fisk här ute. Och den heter som sagt brunsnultra. Och de säger att det här kan vara en sån där liksom rekordfisk. Så vi ska ta och väga den också. För det kan vara så att man får liksom en typ medalj för att man fångat den här. Så vi ska väl se det. Svenska rekordet är på 400 gram. Och den här kanske inte är så jättelångt ifrån ändå. Ska vi se vad den väger. Den väger 200
270 gram. 270 gram och 27 centimeter. Jag ska kolla sen när vi kommer land om det är en sån där rekordfisk, men inte svensk rekord, men är inte jättelångt ifrån ändå. Det här var lite kränkande tycker jag. Jag som satsar på arter och så kommer Tobbe och tar den istället. Nej, illa. Jag har bara en sak att säga, och det är att Adam får skylla sig själv när han visar Team Galant sina bästa paddtorsk och brunsnultraställen. Kommer vi att ta dem. Nu har jag en stor jäkel! Hallå! Jag har en stor! Nu får jag att leka med. Jag fick ingenting och Tobbe och Adam drar massa, men när jag väl får på då vet man att då är det gris alltså. Den här är stor, vad det nu är för något. Vad är det här? Jag tror havets monster på. Sjöodjur typ. Jag är helt skakig i benen här. Jag kan inte göra något. Den bara står. Det är liksom... Jag har inte fått upp den alls långt, för så fort jag fått upp den så har den stuckit igen. Det borde nu kommer en 8 ner där. Vad är det för något? Vad är en stor jäkla haj? Stor jävla haj! Stor jäkla haj alltså! Ja, jag drillar stor haj på abborrspö i Sverige. Det är liksom så motsägelsefullt det kan vara. Men tydligen. Ska vi ta den? Ja, ska vi ta den. Jäklar! Jag är helt slut i armarna och det bara värker och svider och sticker och skakar och allt möjligt. Alltså nu blir jag rädd. Jag vågar ju inte hålla i den här. Stor haj. Det kommer ju bita av fingrarna och sånt. Nu är det dags att väga den här stora hajen, och hoven här, den väger 9 hekto. Oj, oj, oj! Det är lätt PB på haj. Det pendlar lite, men runt 8 kilo, så 7, lite över 7 där någonstans. Ja, jag kände inte det var stor fisk. Det är nästan så jag blir avundsjuk på Edvin, den där hajen. De är ju så häftiga djur. Hajar ni vilken gris där är, eller? På mig. Alltså ser ni, den spyr också. Tobbe, han fick se dig som var dåligt nu. Jag fick se dig, Edvin. Ja, 7 kilos haj här på västkusten. Det här är riktigt häftigt och kul. Vilken fight. Alltså det känns jätteläskigt. Och han sticker. Ja, jag tror jag sitter och vilar lite i mina armar. Jag är helt slut. Det är som att jag har varit på gymmet typ nu. Det var så här mjölksyra och adrenalinpump och allt sånt. Stopp. Nu avbryter jag den här sändningen för jag har ett viktigt meddelande från Nordpolen. Och det är att i årets lucköppning av våran julkalender så kommer vi släppa det på vår andra YouTube-kanal som heter Kanal Gratis Plus. För det blev lite rörigt med notiser varje dag på stora kanalen. Och glöm inte att ni nu kan förboka julkalendern på kanalgratis.se. Länk till det här finns i beskrivningen. Nu åter till sändningen Skitfiske. Eller har du... Ja, fisk. Det kan vara kungsfisk, kan göra ingenting alltså. Så tänk om man får en kungsfisk här och säger Adam att de gör ingenting. Och den här gör inte någonting, så... Det kan det nog vara. Och det är en... Vittring. Eller? Men jag har fått in den, va? Ja. Nej. Inte idag. Nej, inte igår. Det är ny art. Det är ny art. Där har vi art nummer 12, en glyskolja. Och den här har jag faktiskt fått innan, så det är ingen ny art för mig, men ändå. Så det går bra nu. Och jag sitter här och fikar lite korv nu under tiden och försöker vila upp mig. Måste återhämta energin här efter hajen. Vi visade ju innan att vi körde med räkor, så man i stort sett bottenmetar fast håller i spöet. Vi har en elmotor där framme som gör så vi står stilla på exakt samma ställe. Och sen så känner de här västkustfiskarna doften väldigt bra. Så då känner de att det är räkor som på botten kommer hit och sen så hugger de. Och då så får man ibland lyfta spöet så här och känna om det är en fisk på. Var det inte nu. Men ibland när man lyfter så... Men då kommer en stor fisk, typ som en berggylta eller en haj eller någonting. Då känner man hugget tydligt att det bara hugger till.
har vi något på här? Kan det vara en ny art? Yes. Oj, den har platt! Oj, oj, oj! Saltskädda! Det där känner jag igen. Den har jag fått mycket i Norge. Ja, Den har åt nummer 13 nu. det är jättebra ju. Tog på en väldigt stor krok. Han får simma tillbaka. Liten skit. Ja, väldigt liten. En till saltskädda. Fjärsing! Fjässing! Aj, aj, bort med den! Bort! Jag vill inte... Bort! Har du fått på hjärtattack där? Adam har fått ännu en ny art, nummer 14. Men den arten är Sveriges enda giftiga art. Så blir man stucken av den, då måste man åka till sjukhuset. För handen eller vad du blir stucken kan svullna upp rejält. Och den där ska man inte ta med fingrarna. Utan den här måste vi... Ja, jag får se hur Adam gör med den här. För jag har faktiskt aldrig varken sett eller fått en fjässing innan. Men den är en väldigt fin fisk. Nu när vi har fått en fjärsing så behöver man vara väldigt försiktig. Så jag använder en sån här tång för att plocka upp den. Där. Där har vi en fjärsing. Väldigt fina färger på dem. Det är här uppe på ryggen de giftiga taggarna sitter. Se om jag kan visa dem här. Där är de farliga. De här ska man akta sig för. Det är som en abborre fast den är giftig då. Då låter vi den här fjärsingen simma tillbaka. Hej då. Jag har den bara för det. Jag har den. Vi skulle veva upp och sen skulle vi åka och fiska på ett vrak nu, tänkte vi. För att vi ändå fått ganska många arter just här ute på flaket. Men vi ska se vad det är för någonting som har huggit på den här kroken då. Om den till fjässing. Ja, det är till fjässing! Alla akta på sig i båten! Alla akta er! Ja, du må vara giftig Tobbe, men ta bort den där från mig nu. Ja, jag har den här. Som sagt, det är de där taggarna man ska akta sig för. Men jag tycker ändå det är en väldigt, väldigt fin fisk här. Där, nu är den loss. Men jag tror att du vill ha ett kort på min art nummer 50 så jag kan beställa en sån där tröja. Så Edvin, hjälper du med? Jag kommer till undergrisning. Men Tobbe, håll i den snyggt istället. Och så gör du det, va? Jag har hört att fjässingar, de kan vara goda att äta, men den här är lite liten. Det blir bara som en liten fjösbit på tallriken. Så den får gå tillbaka innan de blir stucken. Den här fjässingen, den stack inte mig utan den stack iväg ner till djupet igen. Och det är precis det vi ska göra. Vi ska sticka iväg med båten till det där vraket som jag snackade om när den där fjässingen högg. Under oss nu så ligger ett skepp som sjönk för många år sedan. Och det här skeppet heter Hermiston. Och runt den så finns det ganska många olika arter. Det finns sej, det finns långa och det finns lite allt möjligt. Så jag ska lägga ner ett mete som vi gjorde innan. Och Adam då ska... Ja, vad gör du där borta egentligen? Ja, jag tänkte skicka ner den här häcklan igen då. Och här längst ner har jag satt på massor med räka för att se om jag kanske skulle kunna få en långa. Jag blev så fascinerad av min haj jag fick, så nu ska jag faktiskt rigga på en egen haj och fiska med. Jag har riggat upp en sån här baby shark här. Våran egen jigg, så ska jag prova den med en 40 gram tung skalle här. Man vet aldrig vad som kan hugga. Det skulle kunna komma typ vad som helst. Kan till och med få en haj på en haj. Inte ofta man kan säga det, men han kan få en haj. Vi testar. Spinnfiske med haj, efter haj. Hajar ni? Men det är mjuk botten här. Tror jag har fått största fisken för dagen. Ett stort skepp eller någonting. Men Adam, han har faktiskt någonting på riktigt som ändå gör någonting. Det högg på något på häcklan här. Vi ska se vad detta kan vara. Jag hoppas på sej eller bleka. Det är en sej. Ny art. En gråsej. Jättefina fiskar. Men han får simma hem igen. Hej då, man. Vi tar en kort liten paus i det där spännande artfisket och läser era kommentarer. Och det är så att Otto, han skriver att vi ska åka till västkusten och göra en blågylte-challenge. Och de där blågylterna var ju väldigt starka, såg extremt fina ut. Så jag tänker att jag är sugen att åka tillbaka hit nästa år och kanske köra en sån där challenge. Bra tips, Otto. Basse Paron, han undrar vad vårt favoritdrag är genom tiderna. Och det ska jag ta och svara på. Jag tycker faktiskt att flatnose, det är mitt favoritdrag. Och ni kanske tänker, ja men det är för du har gjort det. Och ja, lite är det väl det för att jag har gjort det.
Men det är ett så mångsidigt drag som funkar på alla fiskar. Liksom abborre, gädda, gös. Och det finns i alla storlekar. Från mini till giant. Niklas, han vill att vi ska hälsa till hans 2 grabbar, Noah och Liam, som precis fått sina 2 första abborrar. Och ja, bra kämpat. Hoppas en start på er kommande fiskekarriär. Nu har vi lagt oss på ett ställe här som ska vara väldigt bra för att fånga havskatt. Och det är en fisk jag verkligen vill fånga, för jag har aldrig fått den. Och de är riktigt häftiga, man får akta fingrarna här för de har starka käftar. Jag tänker jag fortsätter med min jigg, alltså det vore coolt att få havskatt på haj liksom. Det är nog inte så många som har fått den. Jag testar. Och jag tänker att jag fortsätter att köra med den där riggen som man har kört med 2 räkor på. För den fick jag så mycket arter på innan, så den borde fungera nu med. Jag vet inte riktigt hur man ska fiska de här jiggarna på bästa vis, men man måste ju prova sig fram. Så jag tänker jag sänker ner på botten och så jiggar jag lite så här, rycker upp och ner, och sen kanske jag vevar upp några vevtag så man kommer upp, kanske lockar upp någon fisk från botten och sen släpper ner igen och jiggar, så får vi se. Där har jag en. Jag har den. Och det gör ingenting. Är du beredd, Adam? På hoven? Jag är beredd. Och det är en Det är en kungsfisk. kungsfisk! Ja! Det var en kungsfisk. Ja! Kunglig hovning av dig. Ja. Min första. Nu har 51 arter i Sverige. Det är bara att rulla på när man fiskar med Adam. Så här lätt ska det inte vara att få så här mycket arter, alltså när vi själva åker ut och så här, ja men vi ska fånga de här arterna hemma typ, och då försöker man, men man får dem aldrig. Här har vi fått nästan varenda vi har fiskat efter. Inte havskatten, men allt annat, det är för lätt. De här kungsfiskarna, de lever på 40-50 meter vanligtvis. Och då är det så att de får ju poppade ögon när man får upp den här. Så den här är ju inte någon catch and release på. Men det är en väldigt, väldigt god matfisk. Och det här sa Adam att det här är faktiskt en ganska stor mindre kungsfisk. Så den här kan man till och med ta hem och äta. Eller går det? Ja, vi brukar ta hem våra kungsfiskar. De är faktiskt väldigt goda att steka. Art nummer 16, tror jag i alla fall, för att dubbelkolla, är check. Och nu ska jag åka och fånga en art som är väldigt, väldigt, väldigt märklig. Det är i stort sett en slemboll. Med Adam i båten så skulle jag bli mer förvånad om vi inte fick den arten än om vi fick den. Så att ja, jag hoppas inte jag jinxar det här nu, men det kommer nog bli en äcklig slemboll. Nu är vi framme på stället här och det är ungefär 50 meter djupt här. Och ryktet går ju att man måste pussa sin första fisk om man fångar sån här slemfisk. Vilket litet tackel alltså. Det är så små krokar på det här så det är typ det minsta jag sett. Är det elritser vi ska fiska här? Eller vad är det här? De här fiskarna har små munnar. Så vi kör med storlek 16 krok här. Sätter på en liten räkbit och sen så en liten fiskbit också. Och så på med fiskbiten också. Och det här är regnbåge. För att de sitter på väldigt bra på kroken. Killar, är ni redo att fånga en slemklump? Yes! Wow, du också. Nu kör vi. Då släpper vi. De här fiskarna har faktiskt inga ögon. Så det här måste man ligga stilla jättelänge för att de ska hitta fram till betet. De här fiskarna, de är jätteavancerade fiskar. Du kastar ut, sen låter det vara typ en kvart, 20 minuter. Och sen kollar de där högt. Och då passar det perfekt att käka lite under tiden. Nu har det gått ungefär en kvart här och nu ska vi ta och kolla om det är något på. Jag har bara liggat med slaklina nu så att vi har ingen aning. Jag tror inte det blir så himla stora hugg här på de här fiskarna, så vi får se nu. Är det tyngre än vanligt så kan det vara en. Alltså det är ganska tungt. Vi kör en i taget så det blir extra spännande. Så vi får 3 stycken chanser. Men det här, ja vi får se om Edvin har någonting där. Det rycker ju inte precis men ändå. Det borde komma snart, det är djupt här. Nu kommer det. Ja, det var en lina på. Och en liten fisk. Åh! Jag fick en drake! Det är högt på regnbågen. Kroken med lilla regnbågen på. Kan man ta den här i munnen? Jag lyckades fånga art nummer 17 här. Och det är en rötsimpa. En riktigt cool fisk. Den liknar mest en drake skulle jag säga. Med de här fenorna. Alltså den ser ju riktigt läskig och obehaglig ut. Men
Det var kul. Man ser faktiskt Göteborg långt där borta i fjärran, så vi drar väl ett Göteborgsskämt. Jag kan säga att Edvin hade lite röta och får den där rötsimpan. Då är det min tur att se om jag har samma tur eller samma röta som Edvin. Det är jättesvårt att säga om det är någonting eller inte. Du känner... Jo, fast nu blev det tungt här. Jag vet inte. Jag kan bara inbilla mig. Det är som att fiska kräftor ungefär. Man väntar på att det ska komma upp och se hur mycket kräftor det är i buren. Jo, någonting är det. Nej. Nej! Vad är det här? Jätteliten gliskolja. Det var det minsta jag har sett. En liten gliskolja och en sandskädda. De här arterna har vi redan fått, så ja. Nu ska vi då se om det är någon slemklump här då. Det känns... Ja, nu är det faktiskt rätt tungt. Vi får se. Vi får hålla tummarna att det blir slem. Ja, jag har aldrig hållit tummarna förut för att det ska bli slem, men nu gör jag det. Kom igen nu, slem! Ska slemmet upp? Nu ska slemmet upp, sista biten. Det är tungt nu. Ja, visst är det det? Ja, nu. Ja, det är ju det. Nu är det slem. Nu är det det. Nu är det slem. Ja, det är något! Det är en sandskädda och en lina. Jag tror att den där slemklumpen kan ha besegrat oss. Jag känner dock att det är någonting som är på här, men jag är väl för pessimistisk för att tro att det ska vara en sån där rätt art. Men någonting är det helt klart, och det är rätt så tungt. Och det är ingen slemklump, det är en... Det bara glyser om den. Nej, jag tror vi slänger tillbaka den här glyskoljan och sen så åker vi faktiskt in till land, tänker jag nu. Och metar lite igen med det här multimetet. Avsluta kvällen med lite enkelt och simpelt fiske som ändå går att fånga en hel del nya arter på. Det är ändå väldigt kul att bara sitta vid en kant och meta. Det är klassiskt och kul. Nu är vi på det här stället då. Här brukar jag fiska hyfsat ofta. Här har vi lite djupare också, som jag tänker att vi kanske kan fånga några andra arter på det här multimetet. Det här är en perfekt avslutning på den här artsatsningen. Jättefin kväll här i Gottsjös hamn. Bara meta och ta det lugnt. Och på det här multimetet så finns det ju en 3-gramsflöte som har en stor krok och en 2-gramsflöte som har en lite mindre krok. Och jag vill få lite nya arter, och då tror jag att det är bättre att köra med den mindre kroken, så jag kör med 2-gramsflötet. Det här är livet ändå. Fångat 17 arter nu och så avslutar vi med lite multimeter så här på klippor. Alltså det kan inte bli bättre. Det här blir minst lika spännande som att vara där ute och fiska. Och jag knyter ihop en liten specialare här nu. Jag vill se vad man kan fånga för några arter på en sån här mikroliten krok. Alltså den är riktigt liten, den här kroken. Man vet ju aldrig, man kanske får någon häftig... Ja, det ryktas om att det finns någon fisk här som heter stubb till exempel. Eller någon sån här annan cool fisk. Så vi får se. Som vanligt kör vi med räka här som bete. För jag tycker det är hetast. Det är bara att börja, se vad vi kan fånga. Jag vet inte riktigt om det här räknas som en räka för att den är så liten. Men det är en liten bit av en räka i alla fall. Som vi ska se vad som kan ta. Det är så himla smidigt och lätt med det här multimetet. Hugger på direkten. Det är bara att kasta ut här. Och sen så väntar man. Det svåra det är bara att kroka dem. Men jag ska se om det är lite flyt här nu. 3, 2, 1. Nej! Åh, det tog räkan. Det är en liten bit räka kvar. Det kommer ta typ 10 sekunder som hugger den igen. Åh, jag har den! Jag fick en! Det är en vittling på multimeter. Undrar om det här är första vittlingen någonsin fångad. Åh, du också! Vad fick jag då? Du fick en berg... Nej? Stensnultra va? Ja, dubbelstensnultra. Jag, Adam och Tobbe vittling alltså. Multimeter levererar direkt alltså. Känns som att alla fiskar som lever här på västkusten har tänder. Den är också ganska vass. Bara med en tång för att kroka loss den. Åh, ja! Jag fick världens bästa stensnultra. De är överallt. Det gäller att inte stå kvar på samma ställe hela tiden utan testa runt lite. Där ute var bara stensnultror och vittlingar. Så nu testar jag här lite längre in på lite grundare vatten. Se om man kan få någon annan art där. Adam har något på gång här. Han går i sidled. Vad är det för något? Åh, Yes! första krabban på multimeter.
Man kan ju få allt här på Man västkusten. kan få allt. Man kan få allt. Nu fick vi inte ens en fisk, men det är ett djur på Ska vi multimeter hålla liksom. upp han lite? Ja. Ja, då fick vi en krabba här på multimeter-kittet. Jättekul. Vi har hittat en annan fisk nu. Vi tror det är en sån där sandstubb. Så Edvin får släppa ner. Jag har ju 12-krokade Aron också på sitt multimeter. Men Edvin sätter ju på 16. Så han är nog den enda av oss 3 som kan kroka den där. Så jag hejar på dig, Edvin. Den har den i käften. 2! Jag fick den! Fånga den! Jag håller den under mig! Den är Ja! lika stor som sänket! Jag håller den här. Nej. Om jag bara öppnar lite glipa nu så kommer den hoppa igenom mina fingrar. Ja, men jag tar den. Är du med? Alltså den här är inte stor. Nej men, Den är ju lite... Nej, det släppte! den är här. Har du den? Du har den. Jag har den. Ja! Jag har den! Ser ni vad liten den är? Ja. Och alltså den är så liten så att den finns knappt. Fast den är ju här. Ja, men det räknas. Det räknas. Nu, oj, kolla! Nu kommer de med hugga. Nu tar den. Där! Stabil. Jag har den! Jag har den! Upp med den. Jag har den! Nej. Vad är det för någonting? Vi får kolla, Det är rödspätta, va? säger vi. Jag tror det. Det är rödspätta. Ja. Ja, det är rödspätta. Vilken rödspätta! Alltså det är min minsta plattfisk jag sett. Den är typ lika stor som ett björklöv. Men det var lika kul för det. Vilken liten fin. Det var kul. Det var riktigt kul. Vi såg den ligga här. Give me 5, Tobbe. Det var riktigt bra jobbat med arterna idag. Gör så här, Gim. Ja, det är lite klister på den här. Men den ska få gå tillbaka. Det här är ju för kul. Man bara ser hur det simmar massor med arter där nere. Så Edvin, kan jag få testa en? Jag vill också ha en. Det är teamwork nu. Jag har fällt ner multimeter lite för vi måste smyga. Där är en till. Var? Massa plattfiskar uppe. Ja, man ser dem knappt på Där. botten. De är så Det kamouflerade. var räka, tror jag. Där är en sandstubb, men de hugger så mycket. Den har vi redan fått. Det här är för Det kul. står som att det är hälleflunder typ. Vi tar Kolla, en. nu kommer det! Ta den då. Där! Ja, jag Snyggt, fick den. Tobbe! Jag fick den. Vad är det för någonting då? Det ser ut som Det är en hälleflunder. skrubba. Det är skrubba. Det är skrubba. Är det skrubba? Det Vet du vad det skrubba innan? 21! Vi skrubbar rent på arter här i sjön. Sjön! Nej. Ja, du hade den inte i handen. Shit, alltså det här är ju för kul. Tänk att en sån här liten platt sak kan väga typ 2 kilo plus. Det kan man inte tänka sig. Men den här, de är ju små och platt. Ah, den åkte i igen. Men arten räknas. Nu tar vi och plockar ihop innan det blir för mörkt. Men jag måste säga det att 21 arter på så här kort tid, lite mer än ett dygn, det är riktigt bra jobbat. Och jag har kommit upp till 50-klubben, 50 arter i Sverige. Så jag kan säga att Adam, han kan fiska. Jag är riktigt avundsjuk på Tobbes brunsnultra. Det hade ju varit kul om jag hade kunnat fånga en. Och Edvin, han drar ju paddtorsk efter paddtorsk, så det var kul. Ja, den här artjakten, det var riktigt kul. Jag fick många nya PB:n, jag fick nya arter, stora hajar, det var liksom, ja, allt. Så det här måste vi göra om, helt klart. Kommentera om ni tycker vi ska göra om något liknande, kanske på något annat ställe i Sverige. Eller utomlands, Danmark kanske.